En aldrig sinande ström av internationella hästartister har under de gångna åren gästat oss. Frihetsdressyr och kosackridning, bara för att nämna ett par exempel. Några av artisterna har återvänt till oss och flera gånger visat upp sin skicklighet till publikens stora förtjusning och jubel. Här har vi samlat några av höjdpunkterna. Bättre än så här kan det väl inte bli.